Neymar. Neymar. Dembele. That's a clever pass. Oh, this is it. Tjejo på, välkomna ska vi vara till en helt ny video. Idag som ni ser på titeln så har vi en David Villa Play Review. Okej, som ni, vissa av er vet är David Villa min favoritspelare, en av mina favoritspelare någonsin. Och vi har fått en SPC av David Villa. Jag tror den går för ungefär 250k. Så den är ute tills på fredag, så jag släpper den här videon lite sent. Men det är måndag eller tisdag när ni ser den här. Men i alla fall, jag har fått låna my man Ulriks konto för att gå in och testa honom och göra en play review på honom. På mitt konto kommer jag 100% göra honom oavsett om han är bra eller inte. Men jag tänkte att jag gör den här videon för er som vill se om han är bra och värt coins eller inte. Men som sagt, David är en av mina favoritspelare någonsin. Så såklart som fan jag måste ha honom i min klubb, för att jag gör hans speciellt varje år vi får honom. Så i alla fall, i dagens video tänkte jag bara att vi kör en play review, vi kör några matcher. Och så ska vi se ifall han är värd coinsen, om han är bra och hur det går helt enkelt. Så, och innan vi kör igång så vill jag bara säga, prenumerera på kanalen om du är ny, och glöm inte likea den här videon. Och speciellt om ni vill ha mer play reviews, likea så jag vet om ni, att ni tycker om dem. Så yes, vi kör igång, let's go. Okej, så det här laget som vi kommer spela med, vi kommer ha David Villa som center mitt. Tyvärr så har inte David Villa de bästa länkarna, det är inte lättaste sättet att länka honom. Men jag har Rio Ferdinand och Bernat så länge. Jag vet att han hade Roberto Carlos här som vänsterback, men han har sålt honom. Så jag bara köpte in Bernat så länge, bara för att testa David Villa, och vi behöver honom på 8 kemi åtminstone. Så i alla fall, det här är laget vi kör med. Vi har Neymar, Mbappé, Dembele, vi har Gattuso. Vi har aldrig testat Gattuso innan, så vi ska spela med honom idag. Vi har Goye. Jag vet fan. Semedo, Gomez, Rio Ferdinand, Bernat och Alisson. Så har vi såklart David Villa. In-game så kommer jag känna honom som striker. Vi kommer ha smyg bakom backlinjen. Vi kommer stanna försvar, eller stanna offensiv menar jag. Stanna i försvar och stanna i försvar på Goye också. Så här är laget som vi kommer spela med såklart. Eller som sagt, och David Villa som anfallare. Vi ska se hur bra han är som anfallare. Är han dålig så kanske vi flyttar ner eller till cam. Så får vi se helt enkelt hur det går. Så i alla fall, vi hoppar rakt in i videon. Glöm inte att subscriba och likea den här videon. Så kör vi första matchen, så får vi se hur det går. Let's go. Och innan vi kör igång också, vi är på division 2. Så att det kommer vara lite sweaty, det kommer vara lite svårt. Vi får se hur det går helt enkelt. Om jag förlorar så vet ni att det är mot bra spelare. Men i alla fall, som sagt, detta är Ulriks konto. Tack som fan till Ulriks. Och stort shoutout till Ulrik som låter mig gå in på hans konto. Och göra en player review på David Villa. Han själv har spelat 16 matcher, 21 mål och 11 assist. Riktigt bra i Weekend League. Riktigt jävla bra. Speciellt om man har Neymar och Mbappé och Dembele. Okej, okay, första laget boys and girls. Vi har Benjed. Okej, det här är ett random lag. Men innan vi kör igång, om jag klagar mycket så är det bara för att jag spelar med sönder kontroll. Så om ni undrar någonting så är det min kontroll som är sönder. Den är fett konstig, jag måste köpa en ny kontroll. Men med den här player reviewen så måste vi köra med den här kontrollen. Och ja, vi kör igång, let's go. Bernat in the fullback positions. David Villa plays today with Idrissa Gueye in central midfield. Kick off. That's a short routine here. Now Gattuso goes for the goal. Well marked, but not so well marked to stop the shot going in. David Villa. Fin passning av David Villa. Tillbaks David Villa. Bam! David Villa, let's go! 2-1 boys, fint mål. Riktigt fint avslut av David Villa. Ingen touch, bara rakt direkt. Första stolpen. Riktigt fint, det är vänsterfoten också va? Det är vänsterfoten också. Jag vet ingen aning vad Areola där gör där, men jag vet alltså, jag kan inte spela den här matchen. Min kontroll är typ, alltså jag kan, den är för sönder. Jag borde köpt en kontroll innan jag spelar den här matchen eller i den här player reviewen. Men ja, det är som det är. Vi har inget annat val just nu. Let's go, David Villa. Villa, let's go. Neymar. Där har vi den. Bam, let's go. 2-2. 2-2, comeback. Let's go. Fint spel av David Villa. Fint passning till Neymar av David Villa. Let's go. Fint. Jag gillar David Villa hittills. Jag gillar honom. Ja, det jag inte gillar med David Villa är hans rörlighet. Så om ni ska spela med David Villa, lägg någon kemistil som gör honom rörlighet. Så, ja. Det är det jag rekommenderar. Let's go, okay. Neymar. Ja, ni ser. Alltså min kontroll, det går inte. Jag kan inte spela. Det går inte. Varför byter en gubbe för? Min kontroll är sönder!
Sluta! Min kontroll är sönder! Fint. Andra stolpen. Ah, det är bra. Den är till Neymar. Den är till Mbappé. Min kontroll vill inte passa där jag vill. Den vill inte byta till rätt gubbe. Den vill inte göra någonting. Den vill inte försvara heller. Kolla vad som händer. What the f*** är det som... Let's go, Neymar. Interception. Now for the Dembe. Fint mål. Let's go. Fint avslut. Jag förväntade mig inte att den skulle in, men ej. Vi tar den. Fint spel. Vi har en comeback från 2-0 till 3-2. Let's go. Sizoka. Ben Yedder. Jag kan inte byta. Kick off igen. Jag kan inte byta till rätt gubbe jag vill. Jag kan inte styra honom hur jag vill. Det går inte med den kontrollen. Alltså fan. Byt till gay. Let's go. Fan. Min kontroll är fucked. Jag kan inte byta till den spelaren jag vill. Sake man. Boys and girls. Det var första matchen. Vi får den lika. Den här killen var ganska bra faktiskt. Men som sagt. Med sönder kontroll så är det jättemycket jag kan göra. Det är många gånger jag inte kan byta till den spelaren jag vill. Det är många gånger jag inte får den passning jag vill på grund av att båda de här två sticksen är sönder. Det är de som är lite fucked. Men David Villa kommer ut med ett mål och jag tror en assist, jag är inte säker. Jag tror ett mål, något sånt så är det. Men det här målet är riktigt fint. Jag gillar David Villa hittills faktiskt. Hans enda problem är hans agility, hans rörlighet. Men vår motståndare har det här laget. I division 2. Eller 3, 2, 3, något sånt är det. I alla fall, okej, okay. Vi får se hur det går. Inte det bästa laget, men underskatta aldrig ett lag på FIFA, man vet aldrig. Jag gillar hans löpningar, David Villa. Jag älskar David Villas löpningar. Fint spel också, David Villa. Jag älskar David Villas löpningar, hur han rör på sig. Det är jättesnyggt, jättefint, verkligen. Min kontroll! Hur många spelare bytte han in? What the f***? Okej, just nu, han har inget dåligt lag längre, boys. Kolla min kontroll! Chatten, boys! What? Det ska gå till så. Gå. Fin passning mot Odvia. Gå. Där har vi den. Bam! No way! Stolp! Du skämtar med mig. Yay! Mbappe. Neymar. Vi vinner med 1-0, bajsmål. David Villa har inte visat jättemycket. Men jag kommer köra en till match för att se så här. Fan, jag möter, alltså, titta, den här killen har 66% bollen i hav. Det var det enda han gjorde, han bara passade runt bollen. Jag kunde inte få tag i bollen. Och det fanns inte mycket highlights från den här matchen. Jag går in en till match. Nästa match, okej. Jag tror den här killen också är objectives eller någonting. Men han kommer förmodligen att byta en. Men det, ja, jag vet inte fan vad det är för lag det här, alltså. Nej, ska ta så. Neymar. Dembele. That's a clever pass. Get out! Get the fuck out! Vilket fucking mål! Damn! Oh my god! Stop it, Neymar! Stop!
Stopp! Den här killen har Messi. Jag tror den här killen också gör objectives. Det är många som är objectives lite störande. Men vad fan ska jag göra åt saken? Det är inte så att jag ska rage-quitta direkt. Men, ja, vad fan. Det är, han kommer förmodligen att byta den som alla andra har gjort. Och in med sig att spela som, vet fan, typ Messi och Ronaldo. Och Mbappé och Neymar. Men i alla fall, vi får se hur det går. Yeah, thanks Martin. Looking forward to this. Det är lite Semedo, men tack så mycket, jag. Oh my god, Mbappé. Will they get the cross in from this short corner? What? Den var till Mbappé, vad fick den ändå bort dit? Fett snyggt dock. Han kommer lägga den där. Japp, jag visste det. GG boys. GG. One of their better passes and he's given it away here. Slipping it through. This might be an opportunity. David Villa, let's go. Fint mål. Ballroll bort med målvakten och fin löpning av David Villa. Jag älskar hans löpning, jag älskar hans passning, jag älskar hans avslut. Men det är bara rörligheten som man har problem med. Så om ni inte gillar spel som har dålig rörlighet så kanske den här inte spelar för er. Men David Villa är riktigt, riktigt nice att spela med faktiskt. Jag gillar inte att de har tagit bort hans 5-star weak foot som han hade förra året. Som han hade haft, men 4-star funkar lika bra, nästan lika bra ändå. GG boys. Jag kan inte försvara med den här kontrollen, det går inte. Jag gör ett misstag, jag går åt sidan med en spelare som är mittback med den här kontrollen. Och jag är fucked, jag kan inte vända tillbaks. Alltså Mbappé är för bra. Jag kan inte göra någonting med den här kontrollen, för när jag går åt ena hållet så kan jag inte vända mig om. Kom igen då, Advia. Självklart, självklart är det tre eller fyra spelare som blockar skottet. Och där har vi matchen boys. Ja, vi lyckas tyvärr inte vinna den här matchen. Som sagt, Mbappé. Det enda han gjorde varje gång Mbappé fick bollen, antingen scoopturn eller heel to heel. Och det, Gomez är sämst. Han är sämsta mittbacken spelat med för det priset. Och herregud, varje mål han gjorde var antingen var det alla är Gomez fel. Alla mål som hände var Gomez fel. Alla mål. Här också. Där är också Gomez fel. Gomez fel. Gomez är sämst. Här också. Gomez är riktigt kolla på honom. Alla tre målen är Gomez. Jag vet inte om det är Gomez som är dålig eller bara för att min kontroll är fucked. Jag har ingen aning vad det är, men nu har vi lyckats få till mål. Vilket är nice. Riktigt fint. Nice avslut också. Men ja, jag ser inte att jag förtjänar vinna matchen, men som sagt, fan ska vi göra med den här kontrollen? Jag måste köpa en ny kontroll. Så i alla fall, boys and girls, tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Här har vi David Villa Play Review. Om ni vill gå igenom får ni jättegärna gå igenom om ni vill. Ni såg lite gameplay av honom. Jag gillar honom. Det är dåligt med honom i bara hans rörlighet. Jag har vad har jag på honom? Alltså i alla fall, vi har en prickskit kemissil på honom som ger honom dribblingar och skott. Så dribblingar för hans rörlighet som är 77. Som sagt, den här killen är riktigt nice. Om ni tycker om David Villa och han är en av er favoritspelare, tycker jag att ni 100% borde göra honom. Jag kommer 100% göra honom. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att subscribe på kanalen och like den här videon. Och om ni vill se mer player reviews, like den här videon så jag vet. Som sagt, det här jag köper division 2-3 och jag möter bara riktigt bra spelare. Så det är lite svårt att göra en player review, speciellt på de spelare som David Villa. I alla fall, tack så mycket för att ni tittade. Ni får det så bra. Ses vi i nästa video. Ha det! So you say Palestina, get free from the Nina. We are Palestina from the Nina. For all of them some dead that you better do. You vet ni how the tough fucked up with dunya. So here you better burn free of Palestina.